Ja, hej och välkomna till ännu en avsnitt med Studiocoach Neves. Idag har vi ingen mindre än Pasha, en levande legend, en riktig broder och landsman. Vi båda två är från Kurdistan. Vi kom hit båda för 3 år sedan. Nej, skämtar bara. jag kom hit när jag var 8 år faktiskt. Och, jag ska inte säga hur gammal jag är. Men lång tid här i Sverige, fantastiskt land Sverige. Vi är så glada att vara här och fantastiskt på alla sätt. Väldigt glad att Pasha, att du är här i det här programmet. Väldigt stolt över det. Många som har faktiskt smsat och mejlat med att ta med Pasha. Pasha måste ju vara med på det här programmet. Så att, absolut. Så att, hur går allting i Dalkurd? Ja, jättekul att vara här. Vad roligt. I Dalkurd det blir bättre och bättre för varje dag. Vi har ju lite någonstans börjat om i och med vi åkte ut från Allsvenskan förra året. Och det hänt en hel del i föreningen och allt med flytten som har påverkat. Och nya människor som jobbar i klubben och ny ledarstab och många nya spelare som har lämnat, nya spelare som har kommit. Så vi har någonstans fått börja om, men det går framåt. Dag för dag, vecka för vecka så tar vi några steg framåt och det ser bra ut. Kul att höra. Jag är full Dalkurd från början när vi var i division 7, 8. Ja. En otrolig häftig saga egentligen som Dalkurd har gjort då. Kommer ända upp i allsvenska elitnivå i Sverige. Otroligt kul att följa. Och jag brukar skoja lite grann det här med medgångssupportrar. Och så när det, som så här, när det går lite sämre, tappar man supporter. Så är det ju alla lag. Så är det alla lag. Definitivt. Jag själv då, som är liksom, från Kurdistan har alltid liksom hållit på Dalkurd och hoppas att det går bra för dem. Och också kul att man fostrat, tagit fram väldigt många duktiga fotbollsspelare. Så att det är många som har kommit till er som har tagit steget och gått vidare. Hur jobbar ni i Dalkurd? Jag skulle inte säga att vi jobbar så mycket annorlunda jämfört med andra klubbar. Men under alla de här åren jag har varit där så har det ju kommit en del spelare från mindre klubbar. Gjorde fantastiskt bra och sen tagit nästa steg i karriären. Det är svårt att sätta fingret på det, säga att ja, men det är det här eller det här. Det enda jag kan kanske så här påpeka det är att när man kommer till Dalkurd så ser man till att hittills i alla fall fram till förra året så har det mycket varit att vi ska ta hand om människan ska må bra. För mår du bra, är du en glad person så kommer du må bra även på plan och kunna prestera bättre. Så jag tror det ligger någonting i det, att man har kommit från andra föreningar och så har man kommit till Dalkurd och fått liksom hittat lite glädje, mått lite bättre och sen kunnat satsa fullt ut. Kul. Sen var vi i en stad, Borlänge, där det inte fanns så mycket annat man kunde lägga fokus på. Så det var mesta var ju fokus på fotboll, träningen och laget. Jag förstår. Så det gör jättemycket, verkligen. För att som fotbollsspelare, man har ju inte så lång karriär som i andra arbetsplatser. Man spelar tills man är 35. Så det är oerhört viktigt att man lägger verkligen ner mycket tid alltså på träningen, på vilan. För man är i tjänst egentligen dygnet runt som fotbollsspelare. Du måste tänka på kost och när du äter och när du vilar och sömn och allt det där. Så det var väl en fördel att vi var i Borlänge. Kul att höra. Jag har många spelare som jag träffat och hjälpt och tränat som har från Stockholm flyttat ut på landsbygden. Tänker på Dalkurd, tänker på GIF Sundsvall. Jag kommer från Sundsvall där jag växte upp, det är lite strax utanför där. Som tagit ett steg när de åker det. Som du säger, det finns lite annat att göra liksom, än sitta med sin Instagram-konto. Skämt åsido liksom. Det var lite någonstans så för mig också när jag spelade i Syrianska här i Stockholm. Och en Stockholm-grad, mycket vänner och det hände mycket i Stockholm liksom. Mm. Då tappar man ju alltså lite fokus. Det tog ju energi från fotbollen. Mm. Sen när jag flyttade till Borlänge då försvann mycket. Och då kunde jag lägga mer kanske tid på fotbollen och bättre fokus där.
kul att höra. Någonting som jag brinner väldigt mycket för, det är ju ungdomar. Vi har ju allt från seniorer till ungdomar här på akademin, som jag berättade tidigare. Lite nyfiken på hur ni jobbar med ungdomar i Dalkurd, akademin där. I Dalkurd så har man faktiskt, det ska jag vara helt ärlig med att säga, att man har i många år lagt störst fokus på A-laget. Och sen ungdomar utanför fotbollen med sociala projekt och liknande. Så ungdomslagen har man ju haft, har man ju byggt på lite under de här åren. Det är ett ung förening, det är lite svårare att bygga ungdomsfotbollen. Men man har försökt, man har gjort. För 4 år sedan så startade vi akademi. Väldigt lyckat, många ungdomar, man hade många bra lag, många talanger. Men sen när klubben behövde flytta till Uppsala så försvann det där lite mer och mer. Och nu försöker vi igen bygga upp det i Uppsala. Så det är lite där vi ligger just nu. Men såklart, man måste satsa verkligen på ungdomsspelarna. För det där du kan bygga för framtiden. Kul. Det är ju långsiktigt man måste tänka. Jättekul att höra. Som sagt, det är otroligt mycket som finns att göra inom det här med ungdomsfotboll, akademi. Det här vi gör här på det här centret är ju verkligen jobba med kvalitet, utveckla ungdomar, motivera ungdomar och träna mer och träna bra för sin sport, i det här fallet och fotboll. Jag tycker personligen att det är väldigt... Nu finns det fantastiska klubbar såklart i Sverige och så vidare, absolut. Men överlag så tycker jag det tränas lite för lite. Man lägger inte lika mycket kraft på sin sport som en individuell idrott. Fotboll är fotboll, absolut. Det förra programmet med Simon Tibling tog vi upp det här. Att jag som fystränare, det är inte bara fysik, det är en helhet fotboll. Det är, i grund och botten är det skills. Jobba med skillsen, jobba med sina spetsegenskaper, jobba med egenskaper som man kan förbättra och så vidare och så vidare. Att man lägger ner lite mer tid på det. Det taktiska, videoanalys och så vidare. Det finns väldigt, väldigt mycket att göra här. Helt säker på. Är det någonting ni jobbar med A-laget? Till exempel det här med video, taktik. Hur mycket kraft lägger ni på det? Jo, alltså det har vi utvecklat verkligen senaste åren i Dalkurd. Och vi har ju, fotbollen utvecklas ju för varje dag. Förr var det jätteenkelt, det var ut, träna fys, sen spela fotboll, fys. Man hade inte kanske lika mycket koll, men idag med all teknik som har kommit, där du kan filma varje träning och ha pulsband, GPS och följa varje steg. Just det. Så kan man ju ha mycket, mycket bättre koll. Och vi är med i den utvecklingen och... vi tränar ju med GPS, pulsband och så att okay. Man har koll varje dag. Att man inte tränar kanske för lite eller för mycket. Så man hittar exakt den balansen. Och sen jobbar vi självklart med videoanalys innan, efter varje match. Egentligen så har vi, idag går vi igenom matcherna och... träningarna med video inför varje träning så att vi har stenkoll på vad vi ska göra och nästa motståndare vi ska möta så att vi har så bra koll som möjligt. Kul att höra. Så vi är med i utvecklingen och försöker göra så gott vi kan. Vad roligt att höra. Pasha, vi har ju känt varandra i några år och du har ju varit här och tränat med mig. Vad tycker du om det här sättet att träna på för fotbollsspelare? Nej, alltså det här tycker jag, alltså det är några steg för klubbarna. För den här tekniken till exempel som finns här, kanske alla klubbar kan inte ha det. Och det är inte många klubbar i Sverige som har det. Kanske de topp klubbarna i Allsvenskan har möjlighet till det här, men för resten har inte det. Så det men kollar man utomlands till exempel... så har de här storklubbarna den här utrustningen och de här möjligheterna. Sättet att jobba på. Så för oss som kommer hit och tränar är det här
en jättebra möjlighet för att utvecklas och ta de här extra procenten och maximera sin prestation. Så definitivt, jag tycker, och det är därför på ledigheten, om det är under vinteruppehållet eller sommaruppehållet, jag tar mig hit och tränar lite extra med coach, med Nebbas. Gnuggar. Ja, men kul, fantastiskt kul. Och härligt att få jobba med dig, och önskar dig och laget all lycka. Jag hoppas att ni tar klivet upp till Allsvenskan igen. För det, om du frågar mig, det är där ni hör hemma faktiskt. Vi jobbar på och vi bygger vidare, och inom en snar framtid så ska vi vara där igen. Men vi får tänka långsiktigt och ha stark grund nu. Förra vändan vi var i Allsvenskan så känns det att resan kanske hade gått lite för snabbt. Vi var inte lika förberedda och redo för Allsvenskan. Nu är det viktigt att vi bygger så stabilt som möjligt, så att när motgångarna kommer att vi kan face dem, eller vi kan stå emot dem och klara oss igenom. Så vi kommer dit snart igen. Kul att höra. Jag brukar ju avsluta med frågor, jag har gjort det några gånger här. Vi har ju spelat fotboll vid ett x antal tillfällen, smålagsspel. Jag har ju fått vara med er fantastiska spelare. Vad tycker du coach håller för nivå som fotbollsspelare? Coach, jag tycker coach kan börja komma och träna kanske med oss och kolla möjligheterna. Okej. Finns det någon talang? Talang, alltså. Finns det känsla? Känslan finns, takterna finns, och kollar man på det så här så finns åldern också. Sen vet jag inte hur passet. Tack bror. Fantastiskt kul. När jag var ung och spelade fotboll faktiskt, jag vill berätta det. Jag kallades för ett skott, tre mål. Så att jag gjorde mycket mål och så hade målkänsla. Och den sitter kvar fortfarande. Men jag har inte samma kondition och fysik. Så där. Men det är så himla kul att spela med riktigt bra fotbollsspelare. Då blir man ju själv väldigt, väldigt bra. Så enkelt att spela med. Ja. Med de orden så tackar vi för att Pasha har kommit hit och varit med i det här programmet. Väldigt glad för det. Jag vet att väldigt många uppskattar att Pasha har varit med här idag. Tack broder! Tack själv och lycka till!